Ja, hej allihopa, välkomna till en helt ny stream här på min kanal. Idag kör vi med en av mina mods. Du är inte live. Jo, för mig är det. Hej Filip Löger! Idag kör vi med en av mina mods, Shower Cookie. Eller Shower Lovgrens. Ja, du är inte live för mig, vad fan händer? Vad fan? Jag är visst live. Filip Löger, kungen du att komma in. Kan komma in så här. Ja, men jag kollar in senare om. Lägg gärna videon. Sånt. Like videon. Filip Löger, du säger sådär men du tummar aldrig upp själv alltså. Ja, vart går vi in? Ska vi köra min Defron eller 1.0? Nej, vi kör en vän. En vän, okej. Ja. Kom då, vi går in i min. Nej, vi går gör en du. Men du får tumma upp också när du kommer in. Du tummar aldrig. Ja. Kom, här. Så ska vi köra med vad vi vill. Utan typ. Ja. Det stod 12 miljoner miljoner som kollade. Var det du som tummade upp? Ja. Nej, jag inte ens kommit in på en stream. För du är inte live för mig. Gör en kista. Okej. Här, gör den här. Vad får man för vapen då? Så vi kör alla. Ja. Eller är inte... det inte Rocket Launcher som skit? Nej, och inte minigun. Man får inte ha typ Boogie Bombs eller C4 eller. Nej, ingen C4. Det är för OP. Man får inte ha drumgun. Jo, det får man. Okej, drumgun. Sen ska jag skaffa en sån där. Så, min är klar. Så nu, ni har jag tummat upp. Ni. Nu menar du väl? Okej, ingen drumgun då. Ingen drumgun. Okej. Chill. Jag ska ta fram sån där. För... Jag vet inte varför jag ska bänka av mamma. Jag är redo. Vänta. Ska bara spåna lite lamas överallt. I det här. Jag behöver något extra. Okej, så. Nej, shit. Vad fan händer? Jag är redo då. Okej, starta. Satan. Vad? Nej, men jag spawnade jättemånga kistor. Nej. Åh, det är bås. Okej, jag kan skjuta med den andra. Cheating! You're a cheater. You're a cheater with the bow. Jag droppar den. Oh.
inte ha. Det tror att jag ska få logga så. Vad kör du väl på? Det där kommer jag inte köra med. Det är så där skit. Aj, satan. Aj. Okej, jag droppar dem då. Ja, jag droppar min pilbåge. Och jag behöver typ inte respawna. Du kommer få killen nu. Nej, du får inte respawna. Jo, jag hade 60 HP typ. Vänta, fick du mig med din trap? Ja. Jag känner mig så kränkt. Vart är du nu då? Fy fan vilken träff. Du har big shield och sånt. Så att jag ska gå och ta en av dina kistor. Eller spawnar du bara en? Jag spawnar typ 100. Tack för biggen då. Tack för boen. Jag får inte ha, Okej, jag droppar. Ja, Vänta, låt mig ta min hunting. Vad är du? Ja, kul. Ja, jätte, eller? Ja, jag dödar ju fan dig. Så jag ska bara ta ut min hunting så. Det var det enda här. På det! Jag visste att det skulle göra så. Ja, kebab. Ja. Ja.
Aj. Alltså, och vi kör utan traps då. Nej, Utan traps. Okej då, jag får Nej, ut ut- med dem. Du spammar dem. Det är det du. Nej, men vad fan? Utan traps, utan heals. Men okej då, jag ska bara heala en sista gång. Ja, heala en gång till. Så jag doppar dem. Nice. För det blir så jävla tråkigt om man sätter sig i det. Jag ville bara sätta trap där, men jag hade ju ingen. Aj. Varför hugger du material? Jag vet inte. Nej, alltså 66 i hubbe. Men streamer. Jag tar ut han med 4-2. Eller det skulle stå 3-2, men ja. Jag säger bättre än dig. Så är det nära februari. Aj. Aj. Alltså, ja. Jag byggde det så jävla tråkigt. Alltså, det är så jävla tråkigt spel. Ibland är det, vet du. Prosit, mamma. Vart är du? Kom fram, vart är ni? Aj, och så får du in. Och så skjuter du ner mig till backen. Just det, jag får lite ramlärning där. High ground camper. Okej, vart är du då? Längst ner. Längst. Angie, du lurar mig. Nej. Run, kid. You have run a bone, kid. Och så. Barn. Vart ramlar du ens ner? Bort. Ja, botten. Okay, I see you, little blah. Oh, I see you, little. Not kid. Och vänta, känner jag tog upp lite traps. Så på. I see you, little blah. Ja, och fuska med er. Jävla kebabslickare. Jag tycker det är Fettslickare. I see you, little blah. Not kid. I see you, little blah shit. Kom, Vart är du då? på botten. På botten? Okej, jag går ner på botten. Jag går ner till mina lamor. Ska du farma lite lama? Jag ser hur det ligger bland nacket. Jag ser hur det ligger bland nacket. Vi kör scrims. Vadå, en ben eller? Ja, men, alltså du så här bygger in i en box och ska turtla. Men alltså du ska inte gå för high ground. Du ska bara så här som jag gör.
Ja, jag vet hur man kör streams. Ja, det verkar inte så nu. Det är som att dra på mina traps. Oj. Cirkeln då! Ja, men där är skit i. När kommer cirkeln? Den kom inte. Bygghet. Ser du sådär? Lite flicky. Okej, ja. Okej, jag går ner för screamen. Och launch! Varför var det där ingen headshot? Ser du streamen? I clap him. Okej. Du ska inte klappa mig igen alltså. Så, Ja, men nu är jag ju låg. så du kan bara ta mig när du är hög. Eller... Blue. Hur fan var det där ingen träff? Aj, aj. Fitta. Fitta. Aj. Lovgrens! Va? Heter det Shower Lovgrens på riktigt eller? Nej. Får gissa, det heter Lovgrens efternamn. Ett lövgren efternamn. Aha. Ah! Tack för att du började varna mig. Va? För att jag var nära på att åka ut genom mappen. Men det ska jag så att du inte får min kill! Han står för den killen då. Nej, jag spickar! Nej, jag spickar! Alltså din efter... Alltså efterblivna kossa. Jag hittar på kartan! Jag får förlora. Vad fan? Jag spickar igen. Okej, kolla streamen som du ställer det här är en nightis från en av... Åh jävlar, kolla! Kan vi se lite nightis? Nej! Kolla mina nitos. Kolla vad bra de är. De ser inte. Va? Ser de inte mig? Kolla, de ser inte dig på streamen. Vad fan? Nu får jag agri-problem här. Måste kolla. Kontik. Okej, jag ska åka utanför vatten igen. Va? Du vinner om du inte startar in. Är du inne nu eller?
Men alltså, du ska inte åka av mappen igen. Nej, det är inte. Jag kommer åka ut i mappen igen. Alltså, knullande apa. Ja, men så kör du istället. Nej, jag kommer. Nej, jag är på katten. Nej, det får mig extra spel. Åh, det där var legit kort. Nej. Go. Nana. Nej! Ja. Nej! Åh nej. Nej! Vad kan inte impulsa med dig? Stannar. Okej, vi ska köra tävling. Vi kör pilbågs. Skjuta jättemånga pilbågar. Dig? Nej, vi ska köra pilbågar. Nu startar jag. Droppa jättemånga här uppe. Okej. Eller jag kan spana nu. Okej. Vänta, jag ska också spana lite. Men jag har åt dig. Nej! Jag vill också spana. Jag är också snart. Oh shoot! Tjena legenden! Alex! Tjena Alex! Vi kommer hem imorgon. Kommer hem med tisdag. Jag tummar upp din video under vår live så det blir... Oj! Alltså! Va? Dog igen? Du åker utanför mappen! Tycker den här liven. Alltså jag får fan... Och dela gärna och... Alltså jag får fan Ahmed Abdullah Ali knulla. Hända igen. Jag såg inget. Och då får jag inte se det som 90s. Är du inne nu eller? Ja, jag är inne. Ja. Jag kommer upp. Och nu åk inte bort från mappen nu. Jag står mitt emellan moppen. Men så är vi på alltså... Där. Ja men så varför är du där? En dag. Jag kollar streamen, han är noob. Han sköt sig själv, han råkar skjuta sig själv. Hur bygger man? Kolla vad snabb jag är! Och mamma. Nu ser jag fortfarande ut dig. Nej men visa. Du ska få se på något coolt. Okej. Ser du vad jag gör? Vill du se mina nyttor? Okej. Oj. Bättre än Ninja Hyper. Kolla, vill du se hur man bygger? Som ninja. Kolla jag kan. Kolla jag är en ninja. Kolla jag kan inte bygga, hur bygger man? Alltså så där bygger man. Nej, vänta. Testa gå utanför mappen, okej? Hur gör man det då? Bara flyga ut där, du ser det där röda strecket här. Du ser det här röda. Jag spånas ju här. Okej, starta. Startade du?
Nej! Men alltså, Okej, starta. Ändra nu. Jag kommer inte sponsra dig, jag lovar. så. Jag kommer sponsra dig, inte fan, nej. Jag måste in fort. Åh, ja! Mina boss, you know, this is my boss. Hur fan är du så himla bra boss? För att jag är Robin Hood. Har du förstått det? Nej. Jaha, det visste jag inte. Det visste jag från nu. Man får inte bygga. Okej, inte bygga. Ingen bygga. Robin Hood kan inte bygga. Spiderman kan bygga. Yes! Jag sköt mig själv. Och jag blir killen. Easy. Alltså försök döda mig, jag är omöjlig, jag är fucking Robin Hood. Okej, kom där, jag ska också bli Robin Hood nu. Jag vet inte ens vad han heter det på. I'm the Robin Hood here. Okej, från och med nu då. Vad fan har du för superkrafter? You magic! Yo bro, look at me now kid. Jag sitter inte ens. Nej. Okej. Jo, bajs. Det är min mormor. Kan jag gå hit bort? Ah! Det är alla, om man siktar på någon i luften, då dras ju det där siktet till den. Det är så här lasersikte. Kan jag testa? Alltså det är så lätt. It's too easy kid. Gå. Jag förstår inte, det är jättesvårt. Hur många subs har du? Nej, alltså jag vet. Alex Olsson alltså. Jag tog inte därifrån själv. Nej. Rackarns bajskorv. Vill du se en sick kill? Ja. Kolla här. Okej, vill du se en sick kill? Kolla det här. Jag menar den här. Kill.
Vad skulle hända? Inget. Paul. Yes. It's so easy, boy. Okej, jag ska vara... I'm the Robin Hood here. Okay, look at me now, kid. Okay, look at it. I wanna be the Robin... Oh, det där var vad mean. I'm being the Robin Hood here. I'm the Robin Hood. That was too easy. Inget bygg, sa jag ju. Men det är inte där. Alltså min explodas inte, men din gör det. Va? Hur? Ni rätt att träffa dig. Nej, det gör det inte. Okej, det vet jag vad man gör. Hur gör man? Man tar inte i så mycket, inte man sitter helt totalt. Alltså man sitter, Jo, man ska sitta helt. Den där var nära. Jag skitskopar dig med boven här. Wrecked, bitch. Jag träffar ju din kropp. Om man träffar kroppen blir det 115. Men nu bygger inte jag. Det där träffar mig. Men du tog inget där med så Koffie! Aj! Nu vet jag man gör noise. Ja, jag led ändå. I'm deleting. Oj. Aj, alltså. I'm deleting now, kids. Det får man ha i. Nej, inga gills. Jo. Nej. Kebab. Kebab, nej. Alltså kebab, nej. Aj, vad är det där fusk? Okej. Nej, jag skojar. Nej, jag kunde inte köra den. Du sköt genom väggen! Nej, jag sköt innan du bytte. Nej, bullshit-spelare. No, men det är Jag droppar ner traps och det är en heal. Kanske. Nu kör vi Dios. Nej. Jag spelar själv.
och ställa mig på en annan traps. Jag måste komma ifatt mig. Jag måste komma Jag gav dig Ken. 20 innan mig. Aha. Lycka till. Tack. Jag får bygga med 90. Och så får jag trappa. Alltså sluta fuska. På det. Det är jävligt tungt. Nej. Är det feg eller? Du kan bara erkänna att det är feg. Jag ska skjuta mig själv. Om någon är fegare är du. Nej, jag dricker bara mina tjejer. Du är feg för att det går ner dit och äter trap och sånt också. Kom fram vart du än är. Var är du pojken? Jag är nere på marken. Nej, det är det inte. Jo, det är du. Men vad fan? Jag är längst ner. Ser du inte? Ser du mig? Nej, jag ser inte dig. Du borde se mig. Jag är vid dina lagar. Hej Alex! Alex? Jag visste att du var. Ja, nu säger jag. Det hämtade traps där nere. Du är feg. Kolla vem som är feg nu då. Aj. Exakt. Loser. Okej. Hur mår du kungen? Jag mår faktiskt bra för att jag äger ut dem med skar och sånt skit. Vad äger ut? Jag äger ut dig. Jag vet inte, det är du som trappar mig. Bowen är fan OP. Nu kör vi Lewis. Jag försöker dig lura. Va? Man försöker lura. Lura. Lura, va? Jag försöker kärlek till dig Alex. Aj. Jag språngar bara. Vart är du? Pick me again and you die tomorrow. And you little stupid ass. And I think you're tomorrow. Okej, jag behöver bara 10 kills till. Du behöver 8. Kom igen Christian, du klarar det här. Nej, det gör det inte. Jo. Vapen använder det är feg, riktigt feg. Det är traps. Åh jävlar. Det är sämsta accuracy. Oh my god! Vad gör du? Alltså sluta, du är fett feg. Jag går ut på mappen om du skjuter mig en gång till min skal.
Jag taggar med bowen, vad snackar du om? Haha, du kunde inte se mig. Jag healar verkligen inte mig. Jag kommer ihåg ett HP under taggen med 115. Men det går inte. Det där var kul, va? Jag taggar i 15. Jag taggar i 15. Vad är det för spel? Du blir noob. Noob. Och jag borde inte sagt sådär. Noob. Nu kommer jag avsubba på din kanal. Okej, hejdå. Vänta, shit, jag har redan skrivit. Det kommer jag inte göra. Du är bästa på du är min bästa YouTuber någonsin ever. Det var en kille som heter Harry på Paddles Live som blev avmodd. Harry blev bannad från kanalen, det är sant. Han skrev att du är dålig på Instagram till han tittar på förut. Men jag sa att Gontic är världens underbaraste YouTuber-kanal. Du får aldrig sluta med YouTube. För alla vet nu att du är de bästa YouTube någonsin i hela YouTube, tycker jag. Okej. Någon som vill ha mod? Nej, han är redan mod. Ja. Det är Alex Olsson. Det var Alex har aldrig träffats, eller hur? Nej. Du får träffa honom nu. Gå in på streamen och chatta lite med. Det är så svårt att sitta och spela på ett PS4 samtidigt skriva. Gör det bara! Annars är det otrevligt. Du stod där. Okej, nu behöver du vara 6 kills, jag behöver 9. Okej, kom igen. Klara, han är sämst. Han är sämst. Okej, bra. Du är sämst, haha. Jag kommer nu. Jag kommer gå ut ur mappen! Du är på det. Oh! Shoot! Aj! Alltså fy fan vad feg du är. Va? Jag träffar inte ens någon gång. Va? Jag förstår inte... dig. Han är fett feg. Han är ett äckel också. Du blir ommod. Va? Jag? Ja. Varför det? Men du fuskar bara, du blir ommod. Men det var inte meningen av den pumpen. Alltså, jag lovar. Du blir ommod nu. Okej. Det vet jag. Hörni, hej då streamen.